gör vi det här för varandra hela vägen in. Det finns ingen som stoppar oss. Jobba ihop. Tro på era kamrat, tro på era lagdel och tro på varandra. Jag tror att vi har byggt upp ett förtroende för varandra på plan. Väldigt tight som grupp. Har roligt tillsammans även utanför. How hard everybody works every day. Yes, boys! Fucking guys! Jag kan säga att det blir mer stryktåliga under resans gång. It will be space. Vi gör det här tillsammans hela vägen, oavsett hur det går i matchen. Oavsett. Visar hela fucking tiden att vi är bättre än alla jävla lagmannen. We're gonna win the league. The one for sure. Hela vägen, energi, gör det vi ska göra. Sen kan vi inte göra något mer. Tillsammans!